Sådär, klockan är strax över 12 och jag släpper på deltagare vart efter de kommer in. Men jag vill bara hälsa alla varmt välkomna. Mitt namn är Matilda och jobbar som koordinator på Atrinova. Roligt att ni vill vara med på våran nya satsning med korta digitala föreläsningar. Vill bara tipsa om den kommande föreläsningen i mars, 12 mars. Som är på temat Designa ett erbjudande som kunder köper. Ni hittar all information på atrinova.se. Idag har vi förmånen att få lyssna på Kristoffer som är jurist och grundare av Levlex. Så jag ger ordet till dig, Kristoffer. Så Ja, välkommen. tackar, kul att vara här i er ruta. Precis, det här en liten stund så ska jag berätta lite grann inom det heta ämnet arbetsrätt. Och framförallt om de vanligaste misstagen som jag ser att många chefer begår inom arbetsrätt. Och också mot slutet så ska vi kika lite grann på nyheter som kommer nu till sommar inom just arbetsrätt. Vi drar igång. Och om det är någon som har några frågor och sådär så är det bara att ställa dem, eller hur Matilda? Kan man göra på lite olika sätt, eller? Ja, precis. Förlåt, det glömde jag. Skriv gärna frågor i chatten. Har ni någon fråga som ni vill ställa direkt till Kristoffer så räck upp handen eller så släpper vi in er. Härligt. Så då är det bara att köra igång då. Nu ska jag se här att jag... sådär. Nej men Kristoffer heter jag och har de senaste 15 åren jobbat med just arbetsrätt. Jag har gjort det på bolag och på organisation och på byrå. Och sen en tid tillbaka så driver jag min egna byrå Levlex. Och det som jag tycker är så kul med just arbetsrätt, det är att i förhållande till annan juridik så är det ju att när det kommer till arbetsrätt så kan man ju liksom kombinera det här med ledarskap, affär, juridik och det är ofta ett ämne som är väldigt angeläget på olika sätt och vis för både personalen som jobbar på ett företag och cheferna som är där och arbetar. Och många gånger så är det just den här kombinationen av regler och affär och ledarskap som man behöver tillämpa för att liksom komma vidare på något sätt och vis. Lite grann om vad vi pysslar med då, när vi gör det. Det är att just när det kommer till juridik i stora hela finns det ju liksom en förebyggande del och det finns en reaktiv del. Ibland kan man förebygga att juridiska risker uppstår på olika sätt och vis. Och ibland måste man hoppa på en eld när den liksom börjar brinna så att säga. Men vi gör många olika grejer. Att vi kan hjälpa till med anställningsavtal och rådgivning och policies. Men även så att säga, en av de vanligaste grejerna är just i samband med att anställningar ska avslutas i form av uppsägningar och fackliga förhandlingar. Och ibland så går det även till domstol och då hjälper vi till även där. Men vi kan också utreda och göra arbetsplatsutredningar men framförallt löpande rådgöra på olika sätt och vis. Men innan vi går in och börjar titta på vad jag har sett de senaste 15 åren och var problemen ofta brukar uppstå på olika sätt och vis, så tänkte jag att vi ska titta lite grann på de här företagen som jag möter. Vad består de av? Vad är liksom svenskt näringsliv? Och vad säger de om det finns liksom någon utredning eller så kring vad de möter för tillväxthinder? Och just det finns det ju. Det finns en rapport från Tillväxtverket som kommer ut vart 3:e år som heter Företagens villkor och verklighet. Så nu är det snart dags igen för dem att skicka ut de här frågorna som de kör vart 3:e år. Om vi tittar på liksom, vad består till större delen svensk arbetsmarknad och svensk näringsliv av, så kan man se att 99,7% av alla företag är mellan 0 till 249 anställda. Och
de som arbetar då i Sverige, den arbetsmarknaden består, så arbetar till större delen i de här mindre företagen upp till 249 anställda. Ni kan se här att 1 865 000 mot ungefär 1 miljon då i de företagen som är över 249 anställda. Så att det är så det ser ut. De allra flesta företag i Sverige är de mindre. Och det är även där som folk i högre utsträckning arbetar. Och på en fråga då till de här företagen att vad är de största tillväxthindren för er, så är det på första plats hitta rätt arbetskraft, och på andra plats lagar och regler, och på tredje så säger man att man har svårt att få egen tid för företagets kärnverksamhet. När det kommer till då det här med arbetskraftsproblematiken och vad är det där som är problemet, så svarar man att det är en kombination av både tillräcklig yrkeserfarenhet som rätt attityd. Bägge de här delarna är liksom lika viktiga och lika svårt att hitta rätt i när man rekryterar personal. När det kommer till lagar och regler så är det just inom skatter och moms, men också kring då arbetsrätt och regler kring att ha anställda som man upplever håller tillbaka tillväxten och liksom är svåra att tillämpa. Så är det med det. Och det här tycker jag är liksom intressanta omständigheter som man ska ta med sig lite grann, tycker jag, när man driver företag. Att hitta rätt kompetens i kombination med lagar och regler är någonting som många företag upplever som ett problem och håller tillbaka tillväxten. Så om man försöker satsa lite här så kommer det leda till en konkurrenskraft i förhållande till andra företag. Företag som är duktiga på att rekrytera och klara av den här regelbördan inom arbetsrätt och skatt kommer med allra största sannolikhet få mer tid till sin kärnverksamhet. Det säger sig själv lite grann, men det är bra att komma ihåg. Och det är den bilden jag har också av företag som jag möter på olika sätt och vis. Jag brukar ofta fråga sådär, vad är utmaningen just nu då? Och inte sällan så får man ju höra att det är någonting kopplat till företagskulturen, enstaka medarbetare, att liksom komma vidare på olika sätt och vis, som ofta är problemet. Eller som sagt att just hitta rätt kompetens. Så är det med det. Vilket för oss in på det som jag tycker är det absolut vanligaste problemet som jag möter, och det är just det här med felrekryteringar. Det är jättevanligt att man som arbetsgivare söker efter personal, anställer personal och kommer fram till att det här var inte det som fungerade för oss på olika sätt och vis. Och ibland så blir jag då inkopplad och får hjälpa till i samband med de felrekryteringarna och gå vidare med att avsluta den anställningen på olika sätt och vis. Och då brukar jag ofta fråga och ta reda på vad var det som gick fel. Och då är det en kombination av saker. Men just det här med strukturen kring att anställa har ju oftast inte funnits där. Alltså det krävs ett visst förarbete för att undvika en felrekrytering. Alltså jag tycker att en bra grej att ha med sig till exempel, det är att man tar fram en befattningsbeskrivning där man skriver upp vad som den här tjänsten ska ägna sig åt, vad vi behöver då för kompetenser kopplat till detta, så att man kan ha med sig den här befattningsbeskrivningen in i matchningsprocessen. Ja. En annan väldigt vanlig sak i samband med avslut av anställningar, det är ju det här med referenser. Att konstigt nog så är det många som inte ringer på referenser. Man går på magkänsla, man har inte haft tid och
av den anledningen så har man liksom inte utfört förarbetet tillräckligt väl. Det vet ju många av oss att ibland och många gånger är tiden väldigt pressad ju. Och många gånger så är också det här med kompetensen i form av rätt attityd och lite mer hårda kvalifikationer är någonting som man ofta viktar åt olika håll, mer eller mindre. Och man ska komma ihåg det, att det är ju liksom lika viktigt att man funkar i gänget så som att man har erfarenheten och kvalifikationerna för att lyckas med sitt jobb ju. Och även ta med sig det också att all personal, oavsett vad man gör, om man är vd på ett företag eller om man arbetar i skolbespisningen på en skola och allt däremellan, behöver ledning och uppföljning. Det finns ingen människa som inte behöver det på en arbetsplats. Och där är det ju också ofta har varit liksom bristfälligt på olika sätt och vis. En annan vanlig grej är ju det att man använder sig av provanställning som anställningsform i samband med att man nyanställer någon. Men att den löper ut och övergår en tillsvidareanställning. Det görs ju det per automatik ju efter 6 månader. Där möter jag ofta arbetsgivare som berättar att vi kan inte riktigt ännu känna liksom, och säkra med huruvida det här är rätt person för oss eller inte. Kan vi förlänga provanställningen etc. Och det kan man inte göra. Och man har inte heller känt att man har haft tid liksom, att utvärdera ordentligt, utan man har lagt för mycket tid på att utbilda, få personerna att komma in i jobbet på olika sätt och vis, vilket har gjort att man liksom inte riktigt har hunnit arbeta och utvärdera personer i frågan. Vilket blir liksom ett problem. Om man känner i slutet av en provanställning att jag är osäker, liksom, då i regel då så är det bättre att fälla än att fria faktiskt. Det är bättre att liksom då avsluta provanställningen. Men också är det ju väldigt många chefer som agerar lite för sent med det som man känner inte riktigt fungerar. Det är viktigt att adressera det så fort som möjligt ju. För då har man ju möjlighet att jobba med problemet ju. Och vilket då inte kanske inte behöver bli en felrekrytering, utan det kan bli en rätt rekrytering om man är villig och vågar jobba med problemet som har uppstått ju. Så på det sättet är det. Jag kör vidare helt enkelt, så får ni bara passa på och ställa några frågor eller om ni har det. Jag tror att väldigt många av er känner igen er i det här. Det här med anställningsavtal är också väldigt vanligt att det blir problem med på olika sätt och vis. Men jag brukar säga så här att anställningsavtal ska vara korta och medan personalhandboken ska vara lång. Och med det sagt så brukar man ibland göra tvärtom. Att man vill gärna skriva jättelånga anställningsavtal med stora beskrivningar om vad personer i fråga ska göra etc. Men det där är felaktigt. Det ska vara en kort tjänstetitel och benämna rollen. Och sen i övrigt så kan man ha en personalhandbok med förklaringar kring policies och riktlinjer och rutiner etc. som man hänvisar till så att säga. Annars är risken att man skriver bort sig på olika sätt och vis i anställningsavtalet. Så därför så många företag kör ju med sina anställningsavtal i form av liksom korta formulär helt enkelt. Och det tycker jag faktiskt är helt rätt och riktigt att man ska göra. Då är risken att det blir fel och misstag mycket lägre. Här för ett tag sedan så hade jag en klient som hade kört med ett provanställningsavtal, men klienten hade inte skrivit in hur länge den här provanställningen skulle pågå. Det står bara när den påbörjas men inte när den avslutas. Och då var det inte någon provanställning, kunde vi komma fram till, utan det var en tillsvidareanställning. Just på grund av att utgångspunkten med alla anställningsavtal i Sverige är att de är tillsvidareavtal. Och eventuella liksom, tvetydigheter kommer tolkas till arbetsgivarens nackdel.
Så därför är det viktigt att det är tydligt. Ja. Och ibland så hittar man också på som arbetsgivare olika typer av anställningsformer som inte existerar. Det finns bara några stycken ju. Och till exempel det här med behovsanställning eller timanställning. Det är någonting som inte finns. När man skriver in det i ett anställningsavtal så då kan det liksom uppstå en massa problem kring vad är det här egentligen. Det finns en paragraf i lagen om anställningsskydd som heter 6c. Där står det faktiskt rakt upp och ner vilken information som skriftligen måste lämnas till arbetstagaren i samband med att den börjar. Och den där informationen, den brukar jag ha när jag tolkar eller när jag granskar anställningsavtal för att se, är den här informationen med? Det kan ni titta på också för att kika på era anställningsavtal för att se ifall den här informationen finns med. Om inte den finns med, då kommer de här eventuella tvetydigheter tolkas till arbetsgivarens nackdel. Och så ska man ju också komma ihåg att om man har kollektivavtal så kan det ju finnas regler där hur liksom, arbetsgivarens anställningsavtal ska se ut. Som det ibland uppstår situationer med att man inte har haft koll på. Yes. Vi går vidare helt enkelt till en av de största riskerna inom arbetsrätten, och det är ju just i samband med att man ska säga upp en anställning. Att det helt enkelt blir ett felaktigt avslut på olika sätt och vis. Och det är ju här som saker och ting ställs på sin spets ju inom arbetsrätten. Och det är ett riskfyllt område. Det finns ju, utgångspunkten är ju att arbetsgivaren måste ha sakliga skäl ju för att avsluta en tillsvidareanställning. Och det är ju då arbetsbrist eller personliga skäl. Och arbetsbrist, det är ju allt som är kopplat till organisationen. Det kan ju till exempel vara att nu ska vi ha en annan organisation, de här tjänsterna kommer inte längre finnas kvar, vi ska ta bort dem. Och då uppstår en arbetsbrist och en övertalighet. Men det kan ju också ha att göra med personliga skäl, att någonting har hänt som gör att en arbetstagare inte längre är lämplig för att fortsätta göra det man är anställd till att göra. Det finns ju ett exempel som tydliggör det lite grann, att till exempel en säljare som inte säljer i tillräckligt stor utsträckning, så att säga. Vad är det? Är det arbetsbrist eller är det personliga skäl, så att säga? På det ena sättet så kan man ju säga det att med anledning av vikande intäkter på säljavdelningen så har vi inte längre råd att ha 3 säljare kvar, så därför behöver vi liksom ta bort en säljtjänst, i förhållande till att säga att med anledning av att Pelle inte säljer i lika god utsträckning som tidigare, så anser vi att Pelle inte längre är lämplig för att fortsätta jobba som säljare. Ni hänger med i skillnaderna och hur det blir i förhållande till hur man liksom uttrycker sig. Men ibland så är det inte så här klart och tydligt kring avslut av en anställning, utan ibland så är det så att arbetsgivaren begår avtalsbrott kring anställningsavtalet. Ett anställningsavtal är ju som vilket avtal som helst ju. Där man kommer överens om att jag som arbetstagare byter min tid mot att jag får lön. Jag kommer jobba de här arbetstiderna etc. Och sen så kanske arbetsgivaren helt plötsligt råkar kanske ändra i lönen, eller man bestämmer att man ska ändra i arbetstider, eller man ska placera en arbetstagare på ett annat kontor etc. Och i sådana delar händer det ibland att arbetsgivaren är utanför ramen för anställningsavtalet och begår då ett avtalsbrott. Och det kan sedan i sin tur innebära samma sak som om anställningsavtalet har liksom avslutats utan sakliga skäl, det vill säga en uppsägning eller ett avsked.
precis på samma sätt som att om till exempel som den här klienten som jag berättade om tidigare, där man då var osäker på om det här var en provanställning eller inte med anledning av att man inte hade skrivit ut det här slutdatumet för anställningsavtalet, så hade det ju kunnat leda till att det hade uppfattats som ett avsked om man hade avslutat en provanställning när det nu inte ens var det, så att säga. Och därför så hanterade vi det istället då som en tillsvidareanställning. Det är ju viktigt i samband med avslut av anställningar att det dokumenteras och sköts på rätt sätt. Det finns mycket regler kring det, och därför så skulle jag säga att i de allra flesta fallen så behöver man som arbetsgivare lite råd när man ska göra det. Och särskilt om det rör personliga skäl, men även faktiskt arbetsbrist. Sen så, alla arbetsgivare har ju olika förutsättningar ju, men oftast så finns det ju någon man kan fråga om hjälp ju, för att man inte ska hamna fel. Exempelvis så finns det ju i samband med uppsägning på grund av personliga skäl en 2-månadsregel som innebär att man inte får använda sig av saker och ting som man har känt till längre än 2 månader tillbaka i tiden innan man verkställer en uppsägning på grund av personliga skäl. Yes. Ja, det som är lite speciellt med arbetsrätten, det är ju att det innebär en del förhandlingar från tid till annan. Särskilt om man har kollektivavtal så krävs det relativt ofta att arbetsgivaren förhandlar förändringar på olika sätt och vis. De här förhandlingarna, de är ju liksom skillnaden mellan fackliga förhandlingar i förhållande till andra affärsmässiga förhandlingar. Det är att den här förhandlingsformen är lagstadgad, den är tvingande, och om man inte genomför dem så uppstår ett skadeståndsansvar så att säga för arbetsgivaren. Och här märker jag att det ofta är många arbetsgivare, och särskilt mindre arbetsgivare, som förhandlar med facket själva utan ombud. Där måste man ha med sig och fråga sig själv att facket är ju experter på detta och gör det hela dagarna. Men är man själv det? För att facket är faktiskt motpart och har motstående intressen, och är inte den här liksom folkutbildaren kring vilka lagar och regler som gäller och tillvaratar inte på något sätt arbetsgivarens intresse. Det måste man komma ihåg. Och det där kan ibland leda till att förhandlingar blir väldigt långdragna och i onödan på olika sätt och vis, för att det ligger liksom inte i fackets intresse av att göra det lätt och smidigt för arbetsgivaren. Det säger sig självt. Därför är det till exempel som min roll då som jurist i de fallen som jag hjälper arbetsgivaren med fackliga förhandlingar, så är det till exempel det här med liksom ramen för förhandlingen är väldigt viktig att hjälpa arbetsgivaren med för att komma till ett avslut så fort som möjligt. Ja. För att en sån regel finns det faktiskt i lagen om medbestämmande i arbetslivet om att förhandlingar ska bedrivas skyndsamt. Och där har både arbetsgivare och fackförbund ett skadeståndsansvar också ifall man inte gör det skyndsamt. Jag har hjälpt liksom arbetsgivare att bli inkopplad i vissa fall när man kanske har hållit på i flera veckor med en omorganisation exempelvis, och man kommer inte vidare, man når inte någon överenskommelse med facket, och sen så kommer jag in och konstaterar att här förhalas det, och då kommer jag fram till att nu är det färdigförhandlat, vi avslutar i oenighet så att arbetsgivaren kan gå vidare med omorganisationen, och sen så var det ärendet avklarat. Och just i den där situationen när man hamnar i en förhandling som drar ut på tiden och man kommer ingenstans, så ska man just komma ihåg det, att ens skyldigheter som arbetsgivare när det kommer till fackliga förhandlingar, det är att
bjuda in till förhandling och diskutera det som behöver äga rum på olika sätt och vis. Och sen så när man är klara avsluta förhandlingen och dokumentera det. Och man måste inte vara överens. Och om man inte har kommit överens om något annat så är förhandlingen avslutad i samband med att man som arbetsgivare meddelar facket att nu frånträder jag den här förhandlingen. Då är det avslutat. Och då riskerar man ingen skadeståndsanspråk för förhandlingsbrott etc. Yes. Det femte, det är just att man strider mot kollektivavtalet som man har. Att vara bunden av kollektivavtal är ju en massa olika regler som man har att förhålla sig till. Och det här kollektivavtalet måste ju liksom implementeras i verksamheten på olika sätt och vis. Smått som stort, både kring löner och relativt enkla grejer, men även i form av liksom när behöver vi förhandla så att säga, alltså vad är det som gäller, vad är det vi inte förfogar över i form av förändringar av verksamheten på olika sätt och vis. Det där måste man lära sig så att det inte uppstår förhandlingsbrott ju. Och många gånger så behöver man liksom, fundera kring tolkning och tillämpning av ett avtal. Och det finns ju väldigt många olika kollektivavtal för olika branscher ju. Och ibland får man också fråga sig, liksom, är det tillämpbart överhuvudtaget? Så är det med det. En annan grej som har dykt upp väldigt mycket de senaste åren, det är det här med arbetsmiljön på svenska arbetsplatser. Och att arbetsgivare inte arbetar systematiskt med arbetsmiljörisker på olika sätt och vis. Vilket ibland leder till olycksfall och dödsfall. Men även det här liksom, som har varit mer och mer det här med liksom, en typ av toxisk arbetsmiljö med psykosociala svårigheter, att folk mår dåligt på grund av liksom stressade arbetsförhållanden och konstigt ledarskap och allt det här. Så att det här är liksom någonting som är på tapeten i ganska stor utsträckning inom framförallt media ju. Och det man kan vara säker på som arbetsgivare, det är ju det att det är inte alltid man kan vara säker på att man kanske får revision från Skatteverket, men däremot så kan man vara säker på att Arbetsmiljöverket kommer till slut göra ett besök hos en för att kontrollera rutinerna kring hur man bedriver systematiskt arbetsmiljöarbete. Och då får man lite kvitto på hur det går liksom. Men inom det här temat också så finns det ju det här med mobbning och trakasserier etc. mellan arbetstagare och konflikter i stort. Men också det här med övervakning och integritet så att säga. Vad får man som arbetsgivare göra i form av att kontrollera e-post eller kameraövervakning och etc. Och här kan man ha olika typer av liksom, ambitionsnivåer kring arbetsmiljö. Det är inte rätt att inte göra någonting, och det är inte heller rätt att liksom sitta med de här dagarna ända och bara arbeta med det, beroende såklart på vad en storlek på företaget och omfattning såklart. Men det jag märker är att just på grund av att man inte har tiden så gör man ibland kanske ingenting, och det är inte bra, för att som sagt, som styrelse så har man arbetsmiljöansvaret ju. Så att det är en del av att vara arbetsgivare, att man måste dokumentera och förebygga olycksfall och olyckor på olika sätt och vis ju. Och det brukar också vara någonting som leder till en tajtare relation mellan chef och personal ju. Att man adresserar de här viktiga ämnena som de ofta också tycker är väldigt viktigt ju. Att hur vi kan få en sundare arbetsplats på alla möjliga olika sätt och vis. Så det är mina liksom sådär 6 stycken områden som jag märker att jag blir inkopplad i många gånger och får hjälpa till kring.
Mina tips till er kring det här med att undvika de här misstagen, det är bland annat att komma ihåg att arbetsplatserna måste ju liksom vara trygga på olika sätt och vis. Framförallt det som början på en trygg arbetsplats, det är en trygg chef. Trygga chefer skapar liksom trygga medarbetare. Och det ska man fråga sig själv liksom, när man har personalansvar. Känner jag mig trygg i det uppdraget? Både utifrån liksom kunskaper kring arbetsrätt, men även i övrigt så att säga, så som liksom chef och ledare. Och på det temat så är det viktigt liksom att följa upp både relationen till sina medarbetare, men såklart även arbetsresultatet. Båda de två bitarna är lika viktiga. Och det är liksom viktigt att ta tag i det som inte fungerar direkt och inte vänta. Liksom. För det skapar förutsättningar för att lyckas med frukterna av liksom den här anställningen. Man ska komma ihåg liksom att det är chefen som leder och fördelar arbetet. Det är chefen som bestämmer kring de bitarna, och arbetstagaren är tvungen att följa rutiner och regler och ordrar så att säga. Och det är viktigt att dokumentera och skriva upp lite vad man gör för någonting, oavsett om det har med arbetsmiljö att göra eller liksom medarbetarsamtal man har med sin personal. Sätta sig in lite i det här med arbetsmiljöarbetet och så att man tillämpar det systematiskt. Det är viktigt både för att lyckas som chef, men också för liksom det juridiska ansvaret. Men framförallt, gå inte runt, arbetet som chef och ha personalansvar kan ofta vara ensamt. Det är många chefer som känner sig ensamma i det, så att säga, med de utmaningar som det kommer med. Och på det temat, ta hjälp tidigt och inte sent. För att alla de här grejerna går att lösa på olika sätt och vis. Men ibland låter man det gå lite för långt. Yes. Sen så lovade jag att jag skulle berätta någonting också om det som kommer i sommar och som har varit också mycket på tapeten. Det kallas för lönetransparensdirektivet. Och det här är en EU-direktiv så de här reglerna kommer tillämpas på alla europeiska arbetsgivare helt enkelt. Och sen så ser det vissa små skillnader i de olika länderna, men i helheten handlar det om att de här nya reglerna ska möjliggöra lika lön för män och kvinnor för lika arbete. Och det har funnits regler om det här tidigare också, men skillnaden nu är att det blir lite mer det blir lite vassare tänder då på de här nya reglerna. Bland annat så är det just på temat information till arbetssökanden att i fortsättningen när man söker efter personal så behöver den som söker veta ingångslönen för arbetet och det kommer också bli förbjudet att fråga en arbetssökande om vad man har för lön idag i sin nuvarande anställning. Utan det ska liksom bli större transparens från arbetsgivarens håll kring hur sätter vi löner på det här företaget? Vad är det för lön för det här jobbet? Istället för att det ska liksom vara från fall till fall så att säga. Just för att göra det mer rättvist och att det inte ska vara så mycket stora skillnader mellan män och kvinnor. Och på det temat så får också liksom personalen få rätt till större insyn kring dels information om sin egen lön och hur den har satts, men också ifrån till genomsnittslönen för personer som utför lika eller likvärdigt arbete uppdelat efter kön. Även tidigare så har man ju som arbetsgivare varit tvungen att genomföra lönekartläggningar för att hitta osakliga skillnader mellan löner mellan kvinnor och män.
för lika arbete. Men för arbetsgivare med 10 anställda uppåt så är det också att det här kommer bli obligatoriskt att skriftligen kartlägga det här. Och även ta höjd för föräldraledighet och annan ledighet. Men där det verkligen blir en skillnad, det blir att vissa företag kommer bli tvungna att rapportera in löneskillnader till Diskrimineringsombudsmannen. För de med minst 100 anställda måste göra det här vart 3:e år, och de med upp till, eller från 250 anställda varje år. Och det är väl de reglerna som blir den stora skillnaden från juli i år. Och det här kan man såklart läsa mer om och sätta tänderna i. Bland annat så kan ni kika här på min hemsida, så kan ni läsa mer om det. Många företag har arbetat med det här en tid, och i takt med att vi hamnar närmare juli så kommer nog fler och fler få upp ögonen för det. Så är det med det. Jag ska berätta att vi jobbar lite unikt hos oss på det sättet att vi hjälper arbetsgivare både från fall till fall, men även att vi jobbar kontinuerligt med vissa arbetsgivare där vi kan garantera att lagar och regler följs, att arbetsgivarplattformen känns säker och trygg, och som ett abonnemang helt enkelt. Där vi gör en genomlysning av företaget för att se vad man följer och vad man inte följer, och sen så kan man arbeta med att göra det tryggt och säkert på alla möjliga olika sätt och vis. Detta till en fast kostnad. Ja, och om man inte kände att man vågade ställa sin fråga här, eller man vill ta det vid ett senare skede, så är mina uppgifter här och man kan ta direkt kontakt med mig. Det var lite det jag hade tänkt att berätta om helt enkelt, nu när klockan är 38.